Hej, jag heter Hanna Kjeldin. Hejsan, jag heter Paul Lennblad och är Johan Sterner. Jag heter Karin Melin och jag är skådespelare i Den goda människan i Sichuan. Allt började med att jag åkte på semester till Dominikanska republiken. Bensinen blir dyrare. Medan du läser den här artikeln kommer ungefär 25 människor världen över att ta livet av sig. Över 10 000 asylsökande på en vecka. Måndagar är den vanligaste dagen för självmord. Helgerna är dock vanligaste dagen för självmordsförsök. De ledande bensinbolagen höjer bensinpriset. Flyktingar från Syrien är den näst största gruppen, omkring 2700. I jämförelse med honom var jag... Efter höjningen kostar den nya 25-årsbensin började öka 13 kronor enligt de rekommenderade priserna på fjärdedel av de som kommer. Jag tittade på kontoutdraget om och om igen. Även fotbollsmålsen begås mål på sommaren. Kommer skatt. Protestanter är mer den här självmordsförsöket. Att vara fattig i ett rikt land innebär en högre risk för självmord till skillnad från att vara fattig i ett fattigt land.